Så då ska vi sätta såna här sexkantsnät runt gethagen. Och varför? Jo, det är för att vi har getter här borta som har en tendens att sätta igenom huvudet. Och sen när de ska backa ut så fastnar de med hornen. Så nu ska vi sätta såna här sexkantsnät 50 cm högt. För det enda egentligen de är intresserade utav, det är att ta sig igenom nätet för att äta gräs. Även fast de har gräs i hagen så vill de ha det som är på utsidan. Ja, jag ger upp. Ja, men det är bara för att knotten är på mig. Men de är på mig med hela hagen. Nej, jag har sånt blod. Hela hagen är full, säger jag. Stärkte det igen. Nej, vi får lämna detta nu. Alltså. Ja, det går inte. Fan, vi blir uppe. Jag tror att det kommer hjälpa mig här. Det tror jag nog.